Ylva Frid heter jag. Jag jobbar just nu som projektledare för konstnärskollektivet Not Quite i Fengersfors som ligger några mil från Åmål i Dalsland. Och där jobbar vi sedan 2 år tillbaka med en process som heter Den nya bruksorten som handlar om att överta en fastighet där Not Quite har haft sin verksamhet sedan 20 år snart. Så att, det är lite det jag skulle, ja, det är därför vi är här idag. Och det har ju framförallt då en hel del finansiella utmaningar. Och där vi samarbetat med mikrofonden bland annat. Så att det, Jan kommer fylla i här lite grann på slutet och summera och utifrån det perspektivet då, belysa den processen. Ja, framtidssäkring av Fengersfors bruk satt det som underrubrik då för den här lilla presentationen. Det här är då Fengersfors bruk som från början var ett järnbruk och sen ställdes om till papperstillverkning fram till ungefär 1972 någonstans där la man ner papperstillverkningen. Och sen dess så har det, eller sen var det en ganska lång period när det stod tomt till största delen. Och sen då ungefär, som jag sa, sen ungefär 20 år tillbaka så finns det ett konstnärskollektiv där som heter Not Quite som är aktiva på platsen. Jag tänkte jag skulle bara visa lite snabba bilder härifrån och berätta lite kort om vad det är för ställe så att ni vet vad det är vi pratar om och vad det är vi håller på med. Nu tar nästa bild, Moa. Det här är en flygbild över Fengersfors. Som ni ser fabriksområdet där i lite till höger bild. Och sen så ligger det ett litet samhälle bakom. Nu finns det ungefär 300 invånare där. Och bakom alltihop så ligger Knarrby sjön, stor, en av alla många sjöar i Dalsland. Så det är en väldigt liten ort i en liten kommun, Åmåls kommun, en av Sveriges, bland de minsta kommunerna i Sverige. Det här är också omslaget till den rapport som vi gjorde för 2 år sedan ungefär, som heter då Den nya bruksorten. Och alltihopa det här började med att den nuvarande fastighetsägaren till bruket, som en privatperson som ärvde det av sin pappa, som var den sista fabrikören på bruket. Hon har då ägt och förvaltat det och hyrt ut lokaler under många år. Men hon är nu till åren och vill generationsskifta fastigheten helt enkelt. Så då kom det här upp som en fråga. Det blir liksom en ödesfråga då för Not Quite som är där och är aktiva. Vad gör vi nu? Och kort kan man säga att den frågan landade i att jo, men vi måste nog vara med och skapa en ny ägare för att det här är så pass viktigt för oss. Och sen så utifrån den frågeställningen så grenar det ut sig en massa andra saker också. Och jag ska inte gå in på alla dem utan jag ska fokusera mer kanske på processen just kring hur man formar en ny ägare och hur man formar en ekonomi kring det. Vi kan ta nästa bild. Så det här är entrén till bruksområdet när man kommer in. Väldigt fin och välbevarad miljö som man möter här. Sen finns det också ganska stora delar som står väldigt öde och förfallna som samtidigt är väldigt spännande miljöer. Det här utsågs till årets industriminne 2015 för att det har ganska unika kulturhistoriska värden också. Jag kan ta nästa bild. Det är också nu ett av Dalslands största besöksmål. Det här är från en matfestival som heter Glupsk som brukar vara varje sommar. I år fick den tyvärr ställas in. Det är ett exempel på olika evenemang då som händer framförallt under sommartid. Men här finns också utställningar och kafé och gallerier. Jag kan ta nästa bild. Och lite grann grunden kan man säga att Not Quite etablerade sig här därför att det fanns bra billiga lokaler. Och de har man då använt för att ställa ut konst. Kan ta nästa bild. Men det är också, det är liksom hela tiden en parallell upplevelse av att man går runt i de här rummen med gamla maskiner som är kvar och ser liksom konsten ihop med det industriella kulturarvet kan man säga. Så det är väl en av de väldigt unika sakerna med just Fengersfors bruk. Kan ta nästa bild. Och nästa bild, bara lite miljöbilder. Caféet. Kan ta nästa bild.
Också ett besöksmål i sig, finns listat i White Guide, jättefin mat. Men så att det finns liksom den här besöksmålsaspekten, men framförallt så kan man säga att det här är en miljö där folk jobbar, har sin arbetsplats. Det här är smedjan, kan ta nästa. Sen har vi snickeri, kan ta nästa. Smedjan igen, det här är bara några snabba bilder då på en verksamhet som sker på platsen, och det är väl egentligen det som är grunden och därför något Quite startade. Det var att man ville ha verkstäder där man kunde vara aktiv och driva sin verksamhet som konsthantverkare, konstnär, och skapade då en gemensam organisation för att kunna ha kollektiva verkstäder. Det finns galleri, finns butik där man kan sälja sina produkter och så vidare. Så det är liksom grunden i Not Quite. Och det är en ekonomisk förening som nu har ungefär 60-70 medlemmar. Där alla från början har betalat en liten insats. Men idag är man ju då hyresgäst på bruket och har tillgång till de här miljöerna tillsammans. Not Quite hyr idag ungefär 1500 kvadratmeter av totalt 7000 som är hela bruksområdet. Jag kan ta nästa bild. Så här har det sett ut nu under sommaren. Det står små skyltar där det står nu köper vi bruket, och det är det vi håller på med då. Och hur gör man då det? Vi kan ta nästa bild. Not Quite är då en konstnärlig organisation. Det finns egentligen inga pengar, utan mycket av finansieringen får man genom olika projektbidrag och stipendier och offentliga bidrag och sådär. Men som jag nämnde då innan, så man landade i liksom en undersökande process, så landade man väldigt tydligt i att men, vi måste se till att bevara den här platsen, för att det finns ingen annan som kommer kliva in och göra det, utan vi måste liksom forma det själva. Vi gjorde en del olika saker i samband med det. Bland annat så sökte vi pengar från Västra Götalandsregionen för att kunna jobba med processen kring det. Och det är därför som jag nu sitter här, kan man säga. Det är då och i samband med det som jag kom in som projektledare, för att överhuvudtaget kunna lägga arbetstid på det. Men det räcker inte att kunna lägga arbetstid, utan vi måste också ha kapital för att kunna gå in och köpa fastigheten. Jag kan ta nästa bild. Det här är från en kampanj som vi just nu driver, som heter Bit för bit. Ett 10 000 bitars pussel för brukets framtid. Och det är då en sorts crowdfunding-kampanj, kan man säga, där vi riktar oss ut till allmänheten framförallt. Vi tänkte som så att det måste ändå finnas, med tanke på att vi har så många besökare, ungefär 30 000 varje år, så borde det finnas en och annan av dem som skulle kunna tycka att det här var värt i alla fall 200 kronor. Och har vi tillräckligt många sådana 200 kronors bitar, då kan man få fram en eller kanske till och med 2 miljoner. Från början så var det här tänkt att vara ett rent fysiskt konstverk där man bara skulle köpa pusselbitar. Under våren när vi designade det här så visste vi inte om vi överhuvudtaget skulle kunna ha öppet, så att vi gjorde en digital version då, för att kunna ha den på nätet mer digitalt nu i corona-anpassningen. Så det man gör är att man går in på en hemsida, vi kan ta nästa bild, och så klickar man på en av de här dolda rutorna, och där bakom så öppnar det också upp sig som små pixlar i en bild. Och varje gång man öppnar upp den där, då donerar man en summa, en valfri summa. Men man får också en pusselbit i handen. Jag kan ta nästa bild. Så de där finns också tryckta på trä. Så det är ett sätt att både få in pengar, men också göra liksom något roligt av den här processen och göra en sorts konstverk av den processen. Och det här ska man då förtydliga, det här är för Not Quite's andel i ett framtida köp. Kan ta nästa bild. Finns på vår sida då, så finns det också en liten mätare där man kan följa hur det här har gått. Så att sen vi lanserade det här i somras så har vi fått in drygt 230 000 kronor då, från enskilda privatpersoner, det allra mesta. Och som jag nämnde då, så är det här Not Quite's del i ett ägande. Och det här har också varit en grundtanke i den här processen. Om vi går till nästa
bild. Att idag så har man ju haft en stor stark ägare som sätter ramarna för allting egentligen. Men vi tror att i en framtida modell så måste man vara fler små som gör det här tillsammans. Och det går också lite i linje med en analys och ett arbete som vi gjorde när vi gjorde den här första rapporten kring den nya bruksorten. Att den här industrisamhället där man hade en bruksort som var knuten till liksom en industri och en bruksägare och en ekonomi, den visade sig ju vara stark så länge den varade, men också väldigt sårbar, för att då blir hela samhället sårbart när man är beroende av en enda stark aktör. Men sen har man ju därifrån på ett ganska organiskt sätt och rört sig till en situation där man har många, många små verksamheter tillsammans. Och vi tror också att det är så man ska lösa den här ägarfrågan framåt. Så att jag nämnde då att Not Quite har varit aktiva på bruket i 20 år ungefär, men det finns också ett antal andra små företagare som har sina verksamheter där. De flesta ganska små, det finns också så att just ja, och det är också där ser vi också en möjlighet att hitta lösningar på lite av de här utmaningarna som finns i att mycket av lokalerna idag står tomma, är spännande men svåranvända. Det finns liksom ganska olika typer av rum. Och där ser vi att man, om man öppnar upp så att man kan komma in och kanske köpa in sig som en andel i det här, så kan man liksom tillsammans nå längre. Vi kan ta nästa bild. Så att just nu så en del av hösten har jag ägnat åt att ha såna här små samtal. Det här är Paracraft, Jessica och Elin. Jessica är smed och Elin är snickare. De driver ett företag som heter Paracraft. Jag tror de är de första, i alla fall i Sverige, kanske i världen, som har gjort det möjligt för människor, svårt handikappade människor, att komma och prova på smide och annat hantverk. Så att människor som sitter i rullstol får komma och smida med dem. Så de är en aktör som vi just nu pratar med. De ser framför sig att kunna utveckla sin verksamhet och framförallt sin kunskap framåt. Jag kan ta nästa bild. Det här är Lasse som bygger stora lekskepp uppe i gamla snickeriet där. Så en ganska ytkrävande verksamhet. Lasse träffade här om dagen. Och det finns en massa andra också. Så där någonstans står vi nu. Och som jag nämnde tidigare då, så har vi samarbetat med mikrofonden. Vi har också samarbete med Companion som just nu hjälper oss att titta på hur ett sånt här upplägg skulle kunna se ut. Vi har en tanke om att det här skulle kunna fungera ungefär som en bostadsrättsförening fungerar. Det vill säga att man i en bostadsrättsförening så äger man ju sin lägenhet och sen så betalar man en avgift till föreningen som sköter vissa saker gemensamt. Ett sånt upplägg, fast att det gäller då lokaler och gemensam förvaltning av en större fastighet, tittar vi på om det skulle vara möjligt och hur det i så fall skulle fungera. Ja, så det var som en kort liten introduktion till Fengersfors bruk och processen kring Not Quite. Det går att berätta väldigt många olika saker om det här, men jag tänker kopplat till ägandet och strukturen för det, så är det vi ägnar oss ut just nu. Jag har jobbat med det här sedan i februari i år och vi börjar väl närma oss nu att gå in i en skarp förhandling om priset med den nuvarande ägaren. För att kunna göra det så behöver vi presentera en organisation, liksom en ny organisation, en part i målet. Och det är mycket det som Companion hjälper oss med också. Och sen så gäller det ju då också det kan man också säga, det är en annan utmaning, den rent finansiella. Det är så att det här är en plats på landsbygden. Jag kanske kan stänga min presentation så kan vi ha bara mig. Jag hade inga mer bilder. Det betyder ju att fastighetsvärdet är ganska lågt. Det finns inte den marknads efterfrågan på lokaler som det hade gjort om det här låg i en storstad. Det finns därför ett glapp mellan vad en bank värderar det här till och vad den nuvarande ägaren vill ha. Banken har sagt så att vi kan få lån för
för en köpesumma på kanske 3 eller 4 miljoner. Men nuvarande ägaren tänker sig att hon vill ha i alla fall 7. Vilket är fortfarande ganska lite pengar om man tänker på hur stort det här området är. Men problemet är ju att om inte banken har samma uppfattning om vad värdet är, så kan vi ändå inte låna mer än det, så att säga. Så att det är en hel del sådana där klurigheter då som vi försöker reda ut. Och det är såklart också en förhandlingsfråga vad gäller priset. Men för att ge en bild av vilken typ av utmaningar det är vi behöver hantera då. Ja, jag tänker att jag kanske lämnar över till Jan där. Och sen så kan vi ha en liten stund för diskussion och frågor efter det. Tusen tack. Vilken spännande och fin presentation du gjorde. Ni är ett väldigt lärande exempel. Så. Perfekt. Ja, då ska vi se här. Rent allmänt så har du... Så det här med att få ordning på finansieringen när man är en förening eller kooperativ eller kulturverksamhet, det är ju inte helt lätt. Bankerna och finansiärerna har ju lite svårt för att förstå sig på organisationsformen. Man kanske är van vid aktiebolag, att det är största volymprodukten, och många banktjänstemän nu för tiden är ju väldigt stressade. De har väldigt lite tid och det är mycket datasystem, och det krokar liksom inte riktigt i sina datasystem när det kommer en ideell förening och sånt där. Så att vi märker att det är faktiskt svårare och svårare med finansieringen. Det är en utmaning verkligen. Sen har ju vi då på Companion och mikrofonden aldrig träffat på personer som har för mycket pengar, som säger till oss att vi vill elda upp hur mycket som möjligt. Utan många har ju oftast för litet kapital när man vill förverkliga sitt initiativ. Och det är förståeligt. Men det är klart att då blir det också ett problem. Banker och andra finansiärer kan ju bli lite rädda om den egna insatsen är för liten när det gäller kapitalet. Men kapital behövs ju, det hör vi ju väldigt tydligt från Ylva här, för att annars så har man ju inte råd att köpa och skapa det man vill. Så det behövs. I det här fallet så är ju kapitalet en av ett antal faktorer som måste på plats för att det här ska förverkligas då. Jag vill absolut inte säga att det är det viktigaste, för att det är ju drivkraft, kompetens och visionerna och människorna som är det viktigaste. Men kapitalet behövs också på kanten. Och någonting som kan vara viktigt att tänka på när man tar ett initiativ, man är en förening, man är ett gäng människor och vill förverkliga någonting, det är att de som vill investera eller de man vill ska satsa på det här, de är ju lite rädda, eller mycket rädda. De har ju många har till och med en ångest för såna här saker. Att, vad är risken? Hur stor är chansen, risken, oddsen att jag förlorar pengarna om jag satsar på det här? Banken vågar ju inte förlora sina pengar. En extern investerare eller en familj eller en privatperson kanske inte heller vill förlora alla pengar heller. Så att risk är en sån här ord som jag tycker du ska ta med dig och ha bakom dig. Så det du kommunicerar i sådana här initiativ när du löser en finansiering, det ska ju reducera riskångesten. Och transparens, tydlighet, ärlighet, visa helheten, tanken på hur de här bitarna ska funka, så att det inte det ni gör, man gör konkurs framåt i tiden. Det var därför det var så bra till exempel att någon frågade efter underhållsplanen. Det är ju en bit man måste ha tänkt på, för annars så kan man ju få en smäll framåt i tiden. Va? Så att förstå hur investerare banker tänker kring risk är en bit. De tänker ju väldigt olika när det gäller avkastning. Vissa kan ha noll, andra vill ha 30% per år. Andra kan tänka sig 3-5%. Almi tror jag ligger på 5-6% till exempel. Bankräntorna kanske ligger för företag 5%. Är det en fastighet i botten, ja då kanske man närmar sig kooperativa hyror, eller bostadsrättsföreningar kanske lägger sig på banklån på 1% eller 1,2% eller sånt där. Så det, avkastningen skiljer också vilka dörrar du knackar på. Så det är också ett ord att ta med sig. Vad kräver de här externa parterna i avkastning? Och någonting som växer med allt mer också, det är det här med social nytta. Och det är ett tungt argument för att attrahera externa aktörer, familjen runt omkring, byborna eller vilka det än är. Och vad menar man med social nytta? Jo, det vill säga, vad får det för samhällseffekter om vi genomför det här initiativet? Blir det
bättre folkhälsa? Blir det ökad sysselsättning? Kan vi minska ungdomsarbetslösheten i orten? Kan diabetesen gå ner hos pensionärerna? Blir det ett större kulturinslag? Öka turismen? Kan kulturarvet förvaltas mot framtiden så att nästa generation kan få ta över och så vidare? Samhällsnyttan, sociala nyttan kan ju vara väldigt mycket. Men det är ett tungt argument i finansieringsprocessen. Och fler och fler, jag pratar med Skandia nu till exempel, de förvaltar ju pensionerna. De är väldigt på när det gäller den sociala nyttan. De går in i olika obligationer kring det här med rent vatten, miljöobligationer och allt möjligt. Så att det är ett jättespännande område. Vill ni veta mer eller bolla tankar kring det här med visa social nytta och de här bitarna, så hör av er till Companion och Mikrofonden eller till Ylva Frid Lundqvist som är vd för Mikrofonden till exempel. Hon är ju med i gänget idag också runt det här seminariet. Ja, finansiering är alltså en av de här pusselbitarna för att få på plats då för stiftelser och föreningar då. Vad ser vi då för trender utanför Sverige och även i Sverige? Ja. Nu var ju detta ett jättebra exempel på det här med crowdfunding. Det är ju helt fantastiskt. Jag tycker att ni har fått upp 230 000. Det är mycket i det här med crowdfunding, vad vi har sett faktiskt. Så det är ett väldigt lyckat exempel. Och det kommer ju mer och mer. Ni kan ju till exempel vinna inspiration. Titta på Kickstarter. För där finns tusentals initiativ runt hela världen och ett antal i Sverige. Hur man har lagt upp en crowdfunding-kampanj. Det är ju ingen picknick. Det är inte helt lätt att nå i mål. Det är därför jag är så imponerad över Fengefors 230 000 och Not Quite, att de verkligen har lyckats väl. Jag har också lagt upp en pdf-fil i chatten som ni kan tanka ner. I alla fall tills det här samtalet är över. Som handlar om crowdfunding. Så det är en av tre filer där. Så kan ni få ta reda på mer. Så det växer. Det vill säga att många människor antingen donerar, många människor antingen går in som andelsägare, många människor går in med lån eller garantier. Så man söker resurser från en stor grupp människor. Folkfinansiering är det svenska ordet för det idag. Bootstrapping, ett engelskt ord i och för sig, eller ett amerikanskt. Det handlar ju om att skaffa resurser till lägre kostnader, marknadspriset. Och det här är många företag, många föreningar gör ju detta väldigt väl. Det handlar om volontärer, gratisarbete, gratis kompetens som man kan få utifrån. Man kanske delar resurser för att kostnaden ska bli lägre. Man kanske lånar resurser istället för att köpa dem och så vidare. Och det tycker jag också är väldigt viktigt. Det ser vi när vi på Companion som jag jobbar på också. Att när människor startar kooperativ eller delägda företag, att det gäller att starta med så lite kapitalförbrukning som möjligt, eftersom pengar ofta är en begränsad faktor. Man kan komma väldigt långt på gratis resurser och fria resurser faktiskt. Globala trender i övrigt, social impact investing växer. Man går från donationstänket som de här man gjorde förr i tiden, man liksom, cigarrökande personer som ger grejer och känner sig nöjda, till mer det här revolverande, man lånar ut i 3 år, får tillbaka pengarna, kan låna ut ett annat biståndsprojekt och så vidare. Social investing. Likadant social banking-rörelsen, där Ekobanken är en lysande stjärna i Sverige. Sen har vi en annan medlemsbank som heter JAK också, som de förstår sig på väldigt väl detta med föreningar och kooperativ då. Men social banking-rörelsen handlar ju om att man ska bara låna ut till socialt hållbara initiativ, miljömässigt hållbara. En trend också. EU-kommissionen kraftsamlar kring detta med socialt företagande, för de ser att det är ett sätt liksom att minska spänningarna i samhället. Så det finns ju kraftfält på väldigt hög politisk nivå. Och sen då när det gäller tunga, stora, globala investerare som Bill Gates Foundation, Rockefeller Foundation och så vidare. Gillar ni att läsa rejäla pdf-filer med kompakt information om de här områdena, så kan varmt rekommendera den gamla etablerade men nu väl digitaliserade organisationen EVPA, European Venture Philanthropic Association, EVPA. För de har jättefina guider och böcker just kring detta med social investing. Hur tänker en social investerare? Hur ska du bygga upp ditt case och så vidare? Jag har faktiskt lagt upp en pdf-fil kring social investing också i chatten.
som EU-kommissionen har finansierat, som beskriver mycket av de här bitarna som jag pratar om också. Så tanka ner den, det går fort för er om ni har schysst internetlina. Vi på Mikrofonen som har gjort över 105 investeringar och hjälpt 300 organisationer de sista 10 åren, vi märker ju att många av de här initiativen har mycket väl goda samarbete med offentlig sektor. Fengefors är ett väldigt gott exempel på det med VGR och projektmedel och så vidare. Det är väldigt sällan konkurs, det är hållbara affärsidéer. Och det beror på att det är starka grupper som får tänka till ordentligt innan man tar nästa steg. Kanske tar lite tid och så vidare. Men när det väl är igång så är det resilienta initiativ. Jag tycker det är så fantastiskt vackert ord. Smaka på det. Resiliens. Alltså att man är seg och hållbar. Det är inga sådana här dagsländer som poppar upp eller något sånt där. Utan det är väldigt hållbart och resilient då. Och sen blir det också det här med CSR-begreppet, företagens sociala ansvar blir ju argumentationsbox man kan använda när man vill attrahera externa företag och organisationer till att stödja initiativ. För andra vill också göra gott. Vi på Mikrofonden ställer ju framförallt ut garantier till föreningar och kooperativ då som behöver banklån. Men vi kan också gå in med som investerande medlem i vissa fall. Runt om vi har regionala mikrofonder också. Gjort 105 investeringar. Vilket gör att vi är en bland de större i Sverige faktiskt. Till antalet när det gäller sociala investeringar där man ger samhällsnytta. Då. Lite kultursektorn, miljösektorn, den sociala sektorn, friskolesektorn. Koster, turismområdet, landsbygdsutveckling. Och nu finns ju Ylva med här också, Ylva Lundqvist Frid då, som är vd på Mikrofonden, så att ni kan gärna kontakta henne om ni har ytterligare frågor utöver mig idag.